Två. Kör. Ett Ramstabalder öppnar snabbast från startfållan. Två Åstadskott har det andra. Här kommer fyra Väst på Lill. Vi har galopp för åtta. Grudetilla galopp för 13. Allsaker Pumba. Galopp även för 14 Ard. Ett Ramstabalder, fyra Väst på Lill utvändigt. Diskvalificerad häst nummer 8, Grudetilla, Jörgen Westholm. I ledaryggen 3, Månremus, tredje inne nu för 2, Åstads Gotthard. Upp till de första fem. Diskvalificerad häst nummer 14, Ard, Tom-Erik Solberg. 500 km tiden 23,8, 12 Almnagano utvändigt som 2, tredje ytter 7, Björli Fanner utvändigt som 4, 11 Valle Mattis. Diskvalificerad häst nummer 13, Alsker Pumba, Herman R. Tvet. Fjärde pinnen 6 Sipson, femte inner för 9 Todin. Avsluta gör du om 10 Guli Rubin, 15 Grisselfaxen GL strax ut på långsidan. Ledande 1 Ramstabalder, sällskap av utvändig 4 Väst på Lill. Paret bakom 3 Månremus, 12 Almnagano, 1000 meter 23,2. Galopp för 7 Björli Fauner. Ett Ramstabalder i ryggen, 3 Månremus, 4 Väst på Lill där i andra spår. Då kommer attacken längre ut i banan från 12 Almnagano. Med i dennes rygg 11 Valle Mattis, en bit i tredje även 15 Grisselfaxen GL. De är här i utgången av svängen, mindre än 300 meter till mål. Främst ett Ramstabalder, 11 Valle Mattis, 15 Grisselfaxen GL i vida spår här vid upploppets början. Ett Ramstabalder, 3 Månremus med luckan. Här kommer 11 Valle Mattis en bit ut till banan. Ett Ramstabalder, 3 Månremus försöker liksom 11 Valle Mattis, 3 hästar bredd där. Det är 11 Valle Mattis med hårt i mål. Då har vi resultat från lopp 8. Där seger nummer 11 Valle Mattis, Torbjörn Jansson på tiden. Kör då Torbjörn Jansson, ägd av Öyvind Röttenborg. Ägare Brynolf Björge i Norge, uppförare Nils Ö Fällesätter i Norge. Segertiden 1.21,7. Tvåa var nummer 3 Månremus och trea nummer 1 Ramstabalder. Ja, Torbjörn Jönsson står för en jätteskräll får vi väl säga när han segrar tillsammans med Öyvind Röttenborg, tränade Valle Mattis.
här i Siljansloppet. Kallbrodsloppet idag på V75-an. Och ja, det är nog bara att gratulera er som fortfarande är kvar med något system. En imponerande prestation var det i alla fall och en fin segertid dessutom. Om inte jag hörde alldeles fel så stannade klockan på en segertid på 21:07. Imponerande, Valle Mattis som är 12 år men still going strong får vi väl ändå säga. Och Torbjörn Jansson också still going strong. Vinner andra loppet för sin del för dagen här på Dalatravet Rättvik. Ja, vilken dag du har, Torbjörn. Ja, det var ju lyckat. Ja, berätta lite. Valle Mattis står för en fin prestation och en fin segertid. Har ju gått fort tidigare i karriären också, men vad hade du gjort för research på förhand om Valle Mattis? Ja, jag hade väl kollat lite grann så där och såg ju det här att han har gått fina tider. Men jag värmde inte, utan det var ju provstarten först. Då kände jag ju att det var ju en riktig resemaskin det här. Han var ju till och med alldeles för starten av i första starten. Ja, det är dessutom. Men ändå, liksom, du kände redan där att det här kan vara någonting? Ja, absolut. Sen gäller det ju att det klaffar med loppet och att det löser sig och så där. Men han var ju så kvick från start så vi kom i bra läge och kunde följa i rygg och så där. Och sen spurtade han ju bäst helt enkelt. Ja, vad var känslan i tömmarna in på upploppet egentligen när ni får chansen? Ja, då kändes det som bra chans. Sen tog det inte så mycket i början på upploppet här, men sista 100 förstod man att det här kommer att gå vägen. För din del då, jag kan tänka mig att det var några som lyckades plocka med den här på systemet, kanske mycket tack vare dig, med tanke på att du lyfts fram och har lyfts fram väldigt mycket som en duktig kallblodskusk. Vad är din relation till just kallbloden? Ja, jag vet inte, men det verkar ju gå bra i alla fall. Ja, just nu. Ja, men berätta lite, vad är liksom, för de som kanske inte är jätteinsatt, så där, vad är skillnaden på något sätt att köra varmblod kontra kallblod? Ja, jag vet inte, det är ju svårt att förklara. Alltså, man kör, det är ju frågan om att ha någon slags känsla för varje häst, och men det gäller ju även varmbloden alltså. Så jag har ingen patentlösning på det här, men det här var i alla fall en lättkörd fin häst. Och du får njuta av segern, stort grattis. Tack för det. Carina Osmark som sköter Valle Mattis, berätta lite om känslan efter seger här på V75 på Rättvik. Jag vet inte helt vad jag ska säga, det var... Jag hade inte trott det. Berätta lite vad du hade för känsla inför loppet. Och Torbjörn var inne på att han kände att det var en riktig racer när han körde provstarten. Vad hade du för förhoppningar? Nej, han skulle egentligen varma, men så tänkte vi att vi måtte varma en själv, för vi visste inte om vi rakk allt. Så han var rolig och fin och... Ja. Vad kan du säga om Valle Mattis? 12 år alltså, som sagt, verkligen still going strong. Ja, han är... Nej, jag vet inte vad jag ska säga. Han är... Ja. Han är en gledesspreader. Ja, han ser ganska nöjd ut dessutom här när han alldeles sagt ska få segerdefilera. Stort, stort grattis får vi säga. Tusen, tusen tack. Och vi ska ta emot dem i segerdefileringen där Brynulf Björge som äger Öyvidrun Ruttenborg tränar Torbjörn Jansson i sulken. Hatten av för Carina som sköter. Här kommer Valle Mattis. That was in the bad old days before I met.